Tack. Per-Erik och jag har sammanställt lite tankar om framtiden. Både när det gäller i ett förlängning av projektet, det vill säga det som vi ska göra året ut. Och som kan leda till ett uppföljande projekt på något sätt av SMICE. SMICE står ju för samskapande mittnordisk innovationsarena för cirkulär ekonomi. Och det har ju hela tiden varit ambitionen att bygga ett fälles innovationssystem och plattform för ett ökat utbyte mellan framförallt Jämtland, Härjedalen och Tröndelag, precis som ni är inne på. Och om man sammanfattar lite kort, det här kommer ju bli lite nu ett perspektiv från oss som projektägare, det vill säga fylkeskommun och region Jämtland, Härjedalen. Projektet i sig har ju syftat till att ge upphov till nya projekt som driver på utvecklingen enligt de pilar som ni såg lite i Per-Eriks presentation där. Och sen har vi SMICE i sig då, som försöker bygga ett innovationsinfrastruktur då. Och man kan ju säga så här att vi har utvecklat enormt mycket ny kunskap som absolut inte hade varit möjligt utan SMICE. Jag brukar ju säga det att mina närmsta kollegor nu, det är Per-Erik och Lilian. Per-Erik och jag pratar ganska många gånger per dag faktiskt. Jag pratar mycket mer med Per-Erik än, nej, inte med Maja, men vi har väldigt nära kontakt. Och det hade inte skett utan SMICE. Så det har skapat ju helt nya insikter tillsammans om tillväxt, innovations- och sammanhållningspolitik då, på de här områdena kring cirkulär ekonomi, digitalisering och hållbar utveckling. Och vi har ju också kommit väldigt långt i att testa, utvärdera och förstå det här med hur vi kan ge stöd till nyskapande aktörer, människor, organisationer. För att pusha på, att facilitera som vi har pratat om. Och vi har kommit väldigt långt i att försöka beskriva det här i en modell. Nu kanske den såg rot ut idag, men den kommer bli skitbra som slutprodukt. Vågar jag lova. Sen kan man konstatera att vi har ganska mycket arbete som återstår i det här med att hitta vår bästa rollfördelning och på bästa sätt facilitera och jobba då, pådrivande och stödjande till andra. Och det här är ju kopplat då till det här med att bygga strukturell kapacitet då för att nå de här pengarna som jag pratade lite om, som vi inte når idag på många sätt ute i distrikten och ute i de här perifera miljöerna. Och vi ser också, tycker jag, att det här med, som var ingångspunkten i SMICE, att det här att jobba med hållbarhetsfrågor, grön skift, klimatfrågor, bioekonomi, cirkulär ekonomi då, och med de här platsbaserade fördelarna som regionerna har i sina rika tillgångar på naturresurser, det lockar till engagemang. Så jag tycker vi har lärt oss väldigt mycket och även fått bekräftat då att det vi har haft ett fokus på ligger väldigt rätt. Och man kan se då att om man tittar lite på aktiviteter som, om vi ska ta lite lågt hängande frukt, så det här, jag tror att det är en kontinuerlig process, att det här med att testa, utvärdera och försöka förstå den här aktiva rollen som vi har tränat på, som är då partners i det här projektet. Studieförbundet, coworkingmiljöerna, fylkeskommun, regionen, Mittuniversitetet med flera. Det behöver fortsätta. Vi har sett en väldigt fin uppväxling på det här med fokus på industriella symbioser, eller överhuvudtaget symbioser företag emellan. Vi har ju, som Mikael var inne på som utvärderare, haft lite för lågt engagemang kanske, inte minst på svensk sida av företag. Vi ser att här är en öppning. Och vi ser ju också, som jag sa, att det här med att bygga en modell för det här som är gränsöverskridande, det tar tid. Det är mycket ny kunskap, men väldigt positiv utveckling måste jag säga. Vi lär oss nästan varenda dag, skulle jag bara påstå, kopplat då till bland annat det här med smart specialisering som vi jobbar väldigt aktivt med. Både fylkeskommun och regionen. Vi har varit inne på det här med mobilisering, koppling, strategisk riktning. Alltså att hitta en modell för det här. Lilian beskrev ju det väldigt väl också. Lite mer konkret och handfast. Här finns det mycket kvar att göra. Men mycket, vågar jag påstå, har vi gjort som är faktiskt ganska nydanande på det område som är centralt för sammanhållningspolitiken i EU. Nämligen det då som heter EDP på lite mer krångligt språk, alltså en entreprenörsdriven process eller en entreprenörsdriven utforskande process då. Så rent konkret kan man ju säga att
i en framåtblick väldigt här och nu, så skulle jag vilja påstå att med den tid som är kvar det här året, så finns det mycket som talar för att vi ska försöka satsa de resurser vi har kvar på det här med symbiosverksamhet. Och det är inte minst då för att locka in fler företag i det här, och kopplat då, det fortsätter ju givetvis det här gräsrotsperspektivet och jobba med så många som möjligt. Men där finns det en liten udd liksom som jag tror är viktig för att nå fler företag. De här arbetena som är igång med att kartlägga material- och resursströmmar. Det är ett fantastiskt jobb som görs i Tröndelag. Vi försöker ju nu göra det i Jämtland Höjdalen med hjälp av det arbetet som är gjort i Tröndelag med Simon med flera. Det tror jag väldigt mycket på, för det är ett sätt att koppla och se att det finns, ja, se vad andra bedrifter och företag gör i min närhet. Kopplat till smart specialisering, som är ett väldigt starkt fokusområde då inför nästa programperiod som vi har berättat då, så tror jag personligen att inom respektive specialiseringsområde nu, som vi visade då Per-Erik och jag, de här strategierna vi har, att ännu mer lägga lite tid på att inventera, koordinera, mobilisera företagen inom respektive specialiseringsområde, det skulle vara intressant att göra. Och det skulle bana väg också för fler, att synliggöra fler möjligheter till, alltså att man inte bara har fokus på avfall, utan att det handlar också om intellektuell kapacitet. Vi har pratat en hel del om mobilitet och liksom nya tankar kring transportlösningar. Och det tror jag kan uppkomma i sådana kartläggningar och mobiliseringsaktiviteter. Då. Och sen som sagt lite på slutet. Vi kommer ju lägga jättemycket krut på att försöka beskriva det här på så bra sätt som det går. De här tankarna kring det här med på det här policyområdet och att göra den här innovationsmodellen då. För som ett resultat av SMICE. Ja, vi har sagt det, Per-Erik, att vi vill sikta på att bli en europeisk förebild för interregional innovationssamverkan då, och försöka beskriva det. Och det hoppas vi att det, när den här corona pandemin har ebbat ut lite, att vi ska kunna ha ett fysiskt sånt möte och diskutera det på plats, så som inte blev av nu. Men det ska vi hinna med också. Ja, yes. Jättefint. Tack så mycket, Erik. Per-Erik, vill du flika in något? Hör du oss, Per-Erik? Ja, är det okej? Okay? Detta är ett tema som Erik har diskuterat mycket, så han har presenterat på en översikt och grej mat. Jag hörde inte jättebra tyvärr, Per-Erik. Jag hörde inte det, beklagar det. Så jag klappar och jublar till det Erik har presenterat. Nu hörde jag. Ja, jättehärligt. Men du hade inget du ville tillägga, utan vi stannar där på framåtblicken. Nej, han har presenterat det. Det han har skrivit upp då, det är ett resultat av diskussioner vi har haft. Då så. Då går vi vidare.